Godmorgon internet! Eh, en sak idag ska handla om hur internet och dagens teknik hjälper oss att rädda världen, bland annat genom att minska matsvinnet. Men det ska också handla om hur fantastiskt det är att leva i den tiden vi lever idag. Med, ska man säga, med den enkelheten och tillgängligheten till utveckling av både teknik och affärer och så vidare. Och jag ska förklara vad jag menar. Men jag måste börja igår kväll när, när Kattis och jag käkade middag och vi åt en risotto eh, scampi, gulbeta, parmesan. Så enkelt var den beskriven ifrån restaurangen Creo här i stan. Eh, och det var inte alls planerat, utan det som hände det var att jag fick en notifiering i telefonen där det stod att eh, nu har vi på Creo tre stycken risotto över. Eh, förmodligen ifrån lunchen, kan jag tänka mig. Och hämtar de dem mellan 18.00-20.30 och och ikväll så får du dem för 50 kronor styck. Det är ett fyndpris för en sån fantastiskt god måltid som det var. Jag fick notifieringen i telefonen, jag klickade “Yes det här vill jag ha”, jag betalade med Apple Pay. Hela transaktionen var över på 15 sekunder kanske, där någonstans. Fullständigt friktionslöst. Och sen under min kvällspromenad så gick jag förbi Kreo och gick upp och hämtade dem och möttes av det bredaste leende du kan tänka dig, för vi kände att vi tillsammans hade hjälpt till och, och rädda mat som annars skulle kastas. Ni vet det här man pratar om win-win-win och det här, är, det här är verkligen en win-win situation. Den tjänsten som jag använder för det här den heter Rescue eller Rescue Club. Det finns en annan som heter Karma. Det finns säkert fler som inte jag känner till men hela poängen är att restauranger som får mat över som är alldeles utmärkt att äta men som inte går att servera dagen efter. Så att äter du inte den idag så måste de kasta den. Kan du då istället köpa för rabatt rabatterat pris. Och du, du får de här notifieringarna, du signar upp i, i appen, du säger det här vill jag ha, du betalar och allting löser sig, hela transaktionen hanteras i den här tjänsten. Och sen så går du bara och hämtar din mat och så äter du den. Och det känns så jäkla bra! Eh, för min del, det hade verkligen inte behövt vara det här rabatterade priset för att jag hade gladeligen gått den här lilla promenaden bara för att liksom få uppleva känslan av att vara med och, och rädda mat. Ehm, och det finns ju massor med sådana här initiativ. I Helsingborg har vi ett fantastiskt företag för som heter Rescued Fruits, som ni kan gå in och titta på. Det är ett helt annat koncept men det är samma grundtanke, vi måste sluta slänga mat. Så, det som då gör mig lite imponerad är de här apparna, <coughs> Rescue Club och Karma, de är superslimmade, de är fantastiskt välbyggda och Eh, som sagt, det bara funkar. Eh, men sen så har vi ett, en skola här i stan som heter Procivitas som är väldigt aktiva med UF-företag, alltså ung företagsamhet. Och eh, jag blev kontaktad av tre stycken tjejer där. Eh, Fanny, Noemi och Louisa. hörde av sig till mig och sa du vi har världens bästa idé, kan inte du vara lite mentor till oss? Så jag kan ju aldrig låta bli sånt. så att jag hoppade på eh, och då hade de en idé om att göra en mat, en, en applikation, en tjänst som skulle handla om att rädda mat. Alltså precis det som Rescue och Karma gör. Och Jag har inte blivit riktigt klok på om tjejerna kände till att de här apparna fanns innan. Jag har inte velat gräva i det. Men de har i alla fall bestämt sig nu för att hitta sin nisch och köra. Och jag tror att det finns utrymme för det här på lokal nivå. Liksom. Att, att Helsingborg kanske kan, kan ha en egen sån här rädda app då. Det här heter Retrieve it och de är superduktiga på detta. Men de inte, ingen av de här tjejerna var, var liksom den här nörden som kan bygga appen. Så då ser de ihop sig med Mohannad och Osama som är två killar som också går på gymnasiet, de går på NTI-gymnasiet istället som det är ett tekniskt gymnasium kan vi väl kalla det. Och jag hjälper dem att komma i kontakt med FS-data som är en lokal leverantör här så att de får gratis hosting och, och, och serverutrymme och databaser och allt vad de nu behöver för någonting. Och faktiskt på, på bara någon månad här nu, på, på sin, <laughs> sin extra tid så lyckas det här gänget då, två grabbar ifrån en gymnasieskola, tre tjejer från en annan, de lyckas sy ihop det här och få appen incheckad i, i App Store och nu ska de ut då och knyta restauranger till sig och sådär. Och jag bara jag blir så jäkla glad. Eh, dels då naturligtvis för att, att hela den här biten med att, att rädda världen och, och, och rädda maten och att vi liksom, det är så mycket, det är så mycket smartness och så mycket utveckling idag som, som drar i den riktningen och det tycker jag är superhäftigt. Men också det här exemplet, jag har ju tidigare pratat om, om Hugo Falk, 12 som satte igång och byggde sin egen app och sådär men över hela linjen nu så tycker jag vi ser att det här börjar bli så tillgängligt. Fem stycken gymnasiekids kan ha en idé om någonting som de tycker inte bara är en bra affärsidé utan som är bra för världen. Och de sätter sig ner och bygger det och de får det på plats och, och, och det funkar. Är det inte fantastiskt att tekniken är så tillgänglig och att, att de kan få utlopp för den drivkraften? Jag tycker det i alla fall, och jag tycker att om du inte har testat Rescue eller Karma eller någon av de andra rädda maten apparna så ska du göra det för att liksom känna på den här eh, ja hur du kan bidra. Och bor du i Helsingborg och, och alldeles strax är sugen på att testa Retrieve It, så tycker jag du ska göra det. det finns i Apples app-store. Hörni, eh, tack till FS Data, tack till Fanny, Noemi och Lovisa som visar vägen. Tack till Mohanna och Osama som bara kliver in och bygger ihop det här och fixar. Och tack till alla er där ute som hänger på här med en sak idag. Eh, vi ses imorgon igen för eh, någon annan historia, som förhoppningsvis då kanske är lite mer aktuell så här va, men ibland så måste jag blanda upp det här med mina egna personliga erfarenheter också. Jag hoppas ni uppskattar det. Det är väl omväxlingen det svänger om, som det brukar heta. Ses imorgon!